Hur känns det? Jo då, det känns jättebra. Det svåra blir bara att välja ut en. Men det kommer att gå, förstås. Jag har mina feelings. Och för att kunna få ännu mer feeling för vilken av uppfinningarna som ska bli Ullareds nya storsäljare ska Boris se vad varuhusets besökare tycker om produkterna. Du, en sån här flugsmällare, när du smackar denna, då blir det ingen fläck på väggen utan flugan stannar här. Jättebra, ja. Den här produkten, den reparerar trasiga dragkedjor. Du får inte behålla dem, för det enda exet jag har. Om det fanns en produkt som man direkt kunde bre kaviar på macka. Du har saknat den i livet. Nej. Det har jag inte gjort, men om det nämner något, ja, så skulle man kunna tänka, ja, sig. Ja. Ändå, ja. Ja. Tack. Jajamän, det är kul att se om vi är på rätt spår. Verkligheten. Ja, mitt i verkligheten. Det är mycket skojigare så. Nu ska det avgöras vilken uppfinnare som får sin dröm uppfylld och får chansen att bli Ullareds nästa storsäljare. Ja, har du bestämt dig? Ja, det känns som att det nästan är avgjort. Flygsmällaren är så bra, det finns inga fel på den. Alltså. Det är världens bästa produkt. Oerhört spännande, men samtidigt så ska det bli skönt när det är över, när vi vet. Så vem blir Ullareds nästa storsäljare? Fiffiga farmor spred ut. Yes! Hej allesammans, mycket välkomna. Så mycket välkomna upp hit ska ni vara. Kul att se så många här. Nu har vi ett spännande ögonblick framför oss när vi ska utse en vinnare av dagens finalister. Idag var det faktiskt så att det var tre väldigt bra och användbara saker för väldigt många. Och det är alltid bra om det ska bli en storsäljare, för det är ju själva poängen att vinnaren här ska ju in i varuhuset på absolut bästa plats. Men till sist har jag i alla fall fått välja ut en som har chans att bli Ullareds nästa storsäljare. Och det är en produkt som är enkel och fiffig och går att använda många gånger. Så det är Jens och Sara som har vunnit idag med sin fixblåslagare. Stort grattis och välkomna upp till sådana skumpan och allting. Blommorna får du ta hand om. Sen har vi det här. Det är det som intygar att ni ska hamna på bästa plats i varuhuset. Ja, det är makalöst bra. Alltså himla kul. Jättekul. Nej, men har du en skål? Skål! Skål! Och lycka till! Tack! Skål och lycka till! Jag kan väl säga som så att jag vill säga grattis till Sara och Jens som vann det här. Hoppas det blir jag nästa gång. Så. Men nog hade vi velat vinna. Det hade vi ju förstås. Tack så mycket för idag. Välkomna åter. Och fortsätt gärna att shoppa. Det är vi glada. Hej då. Sara och Jens vann för att de hade en väl genomarbetad produkt. Och den kan ju bli en riktigt stor säljare. Absolut kan den det. Annars hade den inte vunnit idag. Den här vinnaren i jakten på storsäljaren tror jag massor har velat ha för länge sedan och behövt. För 89,95 så tror inte jag man kan vara utan denna lösning, för den kommer att spara hur mycket pengar som helst.